Jag heter Ingemar Andersson och har jobbat här som kyrkvaktmästare sedan 1987. Min far, han brukar sjunga en visa som han kallar för Peder Jimsen. Och den sjöng han alltid när vi hade fest hemma eller personer kom hem på 40-50-talet och så länge han kunde. Den går så här. Det var så vackert en söndagsmorgon när Peder Jensen kom ut om dörren. Han såg så faslig Alisen ut. Han stod och blia liksom en stud. Han hade länge varit kär i Stina, men inte tordes han sig det tina. För han trodde det stackars grej att Stina tvärt skulle säga nej. Det är nog bäst att jag dör i skönhet, när nu naturen står i sin grönhet. Jag kan ej leva, det ser jag grönt, så tänkte han och hans ögon rann. Det var ett vannhull bak Pilagärret, men med ett vann var det inte nära. Peter, börja och hisplet via, för din skull går jag i döden pia. Allt längre ner han i dungan kröp, så att det över hans huvud löp. Och Peder Jensen, han blev så glad, och på bolet han genast far. På knä han faller för Stinas syn, fast svårt att skita i han som ett svin.